att söka att säga upp sig ett monster hemlig konstig en akrobat ovanlig en golfbollsdykare en handmodell en hundtrimmare controlling att kvalificera en doktorstitel en historiker en arkeolog en apotekare en redaktör en astronom en bibliotekarie en advokat en professor en psykolog ett akademiskt yrke en tandläkare respekterad en forskarassistent en arkitekt att förflytta en entreprenör art director en kompositör en romanförfattare en kurator en illustratör fantasi en uppfinnare att skapa riskfylld en författare en skådespelerska kreativ en regissör en konstnär en skådespelare en grafisk designer att inspirera en fotograf en modedesigner spännande en yrkesvägledare att assistera en gyminstruktör gästvänlighet detaljhandel en säljare utåtriktad personalrekrytering en receptionist anställd artig service en servitris en förskollärare servicetelefon att hjälpa en servitör en resesäljare en praktikant att godkänna en befordran ont i ryggen en avdelningschef bokföring ett kontorslandskap en kundansvarig en projektplan att diskutera att arbeta ett konferensrum en sekreterare en häftapparat en verkställande direktör ett hålslag en manager ett kontor en lokalvårdare en möbelsnickare Handjord en låsmed en slaktare en urmakare en handledare en svetsare att reparera att utbilda en elektriker en mekaniker en lärling en bagare säker hantverksmässig en frisör en kock en rörmokare hemmagjord ett stöd en aktivitet en ungdomsgård en målarateljé konsthantverk en loppmarknad ett samhällsprojekt en språkkurs ideell frivillig en klubb ett kommunhus en sal att organisera en kurs ett möte att delta gratis att rädda en siren en olycka Brottskande. första hjälpen en polisbil en bår en brandbil en stege en sjukvårdare en brandman en ambulans ett problem räddningstjänst att slå en nödsituation polis en brand brandkår farlig Den här investeringen ger 3 procents ränta varje år. Vi har ett sparkonto på Sparbanken. För vår nya bil var vi tvungna att ta ett lån. Med online banking har du tillgång till ditt konto överallt. Var kan jag hitta nästa bankomat? Jag har ett möte med min banktjänsteman. Banken har löst in checken till kontanter. God dag, jag skulle vilja öppna ett konto. Jag använder min frus kreditkort för att handla räntesats en kassör ett lån ett kontobesked ett lönekonto valuta ränta en kassörska att spara en skuld en check en bank girering en sedel pengar ett betalkort att spendera kontant ett mynt rik en bankomat att lämna in skatteåterbäring ett socialbidrag arbetslöshetskassa skattesats inkomstskatt en skattedeklaration byråkrati ett skattenummer en revisor en statstjänsteman en stämpel skatteverk arbetslös en underskrift arbetsförmedling ett dokument att begära komplicerad en avdelning en röntgenbild ett blodprov en mottagningstid en operation att behandla en förlossningsavdelning intensivvård en akutmottagning en specialistläkare en kirurg avdelningen att rädda en sjuksköterska medicinsk en försäkring hälsovård en medicin en patient en läkare ett sjukhus elnät en fördämning en avloppsbrunn post att privatisera ett telefonnät avfallshantering ett avloppssystem en begränsning en gatsopare elektricitet vatten att leverera en räkning privat ett kraftverk en ledning gas Samhällsservice Offentlig Ett reklamutskick Produktplacering En reklamslogan Att kommunicera Ett varumärke Att övertyga Hype Subliminal Sponsrad Irriterande En modell En kampanj Effektiv Reklam En produkt En kund En reklamannons En katalog Ett flygblad En reklampelare Informationsteknik Att navigera Ett format En sitemap, Grafik En multimediapresentation Analog En databank En plattform En bild Animation en text Att streama En video En startsida Interaktiv Digital Multimedia Ljud Biljetterna är slutsålda. I Cannes delar juryn ut Guldpalmen. I kväll delas priset för bästa scenografi ut. Filmen berörde mig mycket. Berlinalen är den viktigaste filmfestivalen i Tyskland. Fansen står i kö för att få en autograf av Johnny Depp. Filmen lovordades av kritikerna. Sagan om ringen vann en Oscar för bästa filmmusik. Producenten kom till festivalens öppningsfest. Det är paparazzis överallt. En producent. En filmstudio. En filmfestival. En kortfilm. En filmklassiker. En budget. Filmmusik. En regissör. En statist. Den bästa. En komedi. En film. Att titta. En bio. En skådespelerska. En skräckfilm. En actionfilm. En skådespelare. En stjärna. En scen. Det är viktigt att informera sig. Presskonferensen var inte så informativ. Har du läst den här artikeln? På den här kanalen visar de bara nyheter. Jag tycker om dokumentärer om djur. Egentligen läser jag bara veckotidningar hos frisören. Jag prenumererar på en tidning. Vad är det på tv ikväll? Jag tittar på nyheterna. Man får inte störa honom när han läser tidningen. En rekommendation Internetradio Att sända Att ställa in En programledare Att rösta En berömd gäst En mikrofon Att lyssna Podcast Musik En studio En radiokanal En intervju Ett program En lyssnare Live Radio Den scenen är så rolig. Jag skulle gärna vilja se filmen igen. Vad går det för filmer på bio idag? Min dotter älskar tecknad film. Jag älskar den skådespelerskan. Filmen var så otäck att jag knappt kunde titta. Min flickvän gillar romantiska filmer. I Cannes belönas exceptionella filmer. En häftig actionfilm, spännande ända till slutet. Filmen berättar en sann historia. Att spela in. En fjärrkontroll Satellit-TV En säsong En tv-kändis Ett avsnitt Att byta En bildskärm Rollbesättning En programledare Direktsändning Ett matlagningsprogram en sitcom en såpopera en kanal en dokumentär ett program att titta på tv en tecknad film tv en annons en ledare kultursidor en tecknad serie Att dela ut Fullformat En redaktör En dödsannons En skvallertidning En dagstidning Informativ En journalist Att prenumerera En tidning en rubrik En tidskrift Ett horoskop En intervju En artikel Paparazzi Vi måste hålla ett föredrag imorgon. Jag kommer bra överens med mina studiekamrater. Om ett år är jag färdig med min doktorsavhandling. Maten i studentmatsalen är verkligen god. Jag har anmält mig till en språkkurs. På fredagar har jag en intressant föreläsning. Jag har förberett mig i två månader inför provet. Jag vill skriva in mig på magisterkursen. Han är kontrollant på det skriftliga provet. Jag studerar på institutionen för medicin. en jury rättvisa ett bevis misstänkta anklagade en dom straffrätt en advokat att begå ett brott företagsrätt upphovsrättslag skyldig ett vittne en domstol ett bevis oskyldig en rättegång att bryta mot lagen juridik en brottsling en domare konsthistoria kulturell klassisk filologi att dekonstruera teologi postmodernism ett examensarbete medievetenskap ett stipendium arkeologi en artikel sociologi filosofi moderna språk att studera en föreläsning kunskap historia en student humaniora astronomi statistik evolution zoologi ett universum ekologi att förutsäga en metod en teori ett teleskop ett mikroskop biologi forskning ett diagram ett experiment ett laboratorium en forskare kemi en naturvetenskap att observera en punkt att dela geometri att multiplicera att beräkna att subtrahera att addera gravitation oändlighet algebra fysik materia ett tal energi en hastighet ett plus ett mönster en partikel ett minus matematik infrastruktur produktion en prototyp kemi en lösning att uppfinna en bransch praktiskt användbar en byggnadsingenjör en robot en ingenjör en maskin ingenjörsvetenskap ett verktyg ett system att skapa ett material färdigheter en energi en motor att investera ett finansväsende en tillgång konkurrens en marknad en aktieägare en vinst bokföring en köpare effektiv en säljare en marknadsföring att producera ett företag en tjänst en skatt företagsekonomi en produkt en kilometer en tum att väga ett pund smal bredd en längd ett avstånd en våg ett ton lätt tung ett kilo liten ett gram. En meter. En centimeter. En längd. En vikt. Stor. En kaka. Ett fat. En hög. En skiva. Ett dussin. En burk. En kartong. Lite. Att uppskatta. Ett paket. Blek. Mörkblå. Rödaktig. Lysande. Lila. Rosa. Orange. Att färga. Grå ljusblå geometrisk en pyramid en hexagon en kub att modellera en kurva ett rör en stjärna en cylinder ett klot en kvadrat en cirkel. Oval. Smal. Bred. En rektangel. En form. Lång. En triangel. Rund. Jag kommer i december, till jul. På våren går jag gärna på promenad. Jag tycker inte om vintern. Jag tycker om att flyga drake på hösten. Jag tar min semester i juli. Vi åker till München i början på februari. Sommarlovet har just börjat. Han är född i mars. September. Februari. Mars. Juni. Juli November Maj Augusti Oktober December April Januari Jag jobbar aldrig på måndagar. Går du i kyrkan på söndagar? Förra måndagen gick vi på bio. Det är den sista onsdagen i månaden. Jag går ut varje lördag. Varför kom du inte i torsdags? Vad gör du på fredag? Jag fyller år på tisdag. Torsdag. Söndag. Lördag. Fredag. Måndag. Onsdag. Tisdag. Jag är ledsen, jag har ingen klocka. Lektionen börjar tio i nio. Filmen börjar kvart i åtta. Den är halv fem. Den är tjugo över tio. När ska vi ses? Den är nio. Hur mycket är klockan? Klockan är redan halv tre. Den är kvart över tio. Midnatt När helst. En kvart Tidigare Ett armbandsur Mitt på dagen Gryning Kvart över Ikväll Skymning Jag får rampfeber innan varje uppträdande. Vi kan spela de här låtarna som extra nummer. Soundchecken är färdig. Nu sätter vi igång! Vem är ansvarig för cateringen? Ljudtekniken kontrollerar instrumenten. Det blir en autografstund efter konserten. Är låtlistan redan färdig? I den här låten finns det ett gitarrsolo. Utan plektrum kan jag inte spela gitarr. Först ska vi värma upp. Några fans har backstagepass och får gå bakom scenen. Scenbygget måste vara professionellt. Här är en låt från vårt nya album, Into the Unknown. Var snälla och välkomna vår trummis, Ringo Starr. Babbelbandet tackar er och säger vi ses. Hej! Vi är Babbelbandet från Berlin. Fantastiskt att ni är här! Hur mår ni idag? Nästa låt handlar om... Är ni redo för rock'n'roll? En applåd för vår basist Matt! Det är kul att vara här i Köln ikväll! Jag vill se era händer! Den här låten är tillägnad vår bortgångna basist Paul Gray. Och nu, alla tillsammans! Jag skulle vilja komponera en liten duett någon gång. Jag älskar symfonikonserter. Jag övar för tillfället ett väldigt svårt partitur. Jag tycker speciellt mycket om Verdis dramatiska operor. Jag skulle gärna vilja kunna spela ett instrument. Hon ackompanjerar mig på klarinett. Han spelar kontrabas i en stor orkester. Hon sjöng arien jättevackert. Jag tycker om de stora klassiska kompositörerna. Kan du spela ett stycke på din obo för mig? Jag har vunnit två konsertbiljetter. Jag spelar elgitarr i en rockgrupp. Jag älskar soul. Känner du till en popsång från 60-talet? Han är ett riktigt techno-fan. Jag tycker om amerikansk hiphop. När han spelar trummor glömmer han allt runt omkring sig. Förstärkaren gör konstiga ljud. Reggae kommer från Jamaica. Tycker du om elektronisk musik? Jag kan inte höra något. Musiken är så hög. Det är min älsklingssång på cdn. Jag lyssnar gärna på hög musik. Kan du bränna CD-skivan åt mig? Vilka grupper gillar du? Följer du med på konsert? Spelar du ett instrument? Hon har ingen rytmkänsla. Han sjunger falskt men med mycket inlevelse. Tyvärr spelar min granne piano väldigt dåligt. En gitarr. En skiva. En sångare. Melodisk. En mp3-spelare. En trumma. Ett piano. En fiol. En orkester. En sångerska. Ett instrument. Att sjunga. Techno. Ett band klassisk rock pop en ton reggae musik en musiker att undersöka keramik surrealism ett utställningsföremål en kurator Lärorik. En samling. En ljudguide. Ett inträde. En fossil. Konsthantverk. En vitrin. Att köa. Att titta sig omkring. Ett mästerverk. En utställning. En skulptur. Ett museum. En besökare. Att rimma. En roman. Att skumläsa. En översättning. Komplicerad. En e-bok. En klassiker. En genre. En novell En författare Jag skulle vilja besöka det här museet. Vilken är din favoritkonstnär? Galleriet har nyligen öppnats. Sixtinska kapellet är berömt för sina fresker. Kan du mycket om modern konst? Det är ett mästerverk. Jag köade i en timme för att komma in på Louvren. Den här tavlan av Rafael känner alla till. Hur många konstnärer är med i utställningen? Akvarellen är gjord av Kandinsky. En film. Ett porträtt. En kopia. En oljefärg. Abstrakt. En akvarell. Modern konst. Ett landskap. Konstnärlig. En pensel. Ett galleri. En ram. En konstnär. Att hänga upp. En teckning. Fotografering. Att måla. En målning. Ett foto. Svartvitt. Att applådera. Att bua. En dramatiker. En regissör. En ridå. Ett teaterkompani. En paus. En varieté. En huvudroll. En stående ovation. En skådespelare. En publik. Att besöka. En musikal. En teater. En akt. Dramatisk. Parkett. En strålkastare. En pjäs. En skådespelerska. Vilket land gav oss poängen? Idag kommer Eurovisionsschlagerfestivalen på tv. I år äger Eurovisionsschlagerfestivalen rum i Malmö. Spanien, 10 poäng. Vem vann förra året? Tittar du verkligen på Eurovisionsschlagerfestivalen för första gången? Melodin är ganska enkel att sjunga. Vem är er favorit? Känner du igen låten? Jag tycker om sångerskan med den konstiga frisyren. Sångaren har på sig extravaganta kläder. Koreografin gränsar till akrobatik. Vem representerar ditt land? Skönlitteratur En pocketbok Lång En berättelse Att läsa Litteratur En dikt En saga En sida En bok Vad gör du på din fritid? Jag är med i en förening för asiatisk kampsport. Jag surfar på internet. Tycker du om att gå på teater? Jag lär mig dansa på en danskurs. Jag spelar ofta dataspel. Samlar du verkligen på frimärken? Har du en hobby? Jag fördriver min tid framför datorn. Jag spelar fotboll två gånger i veckan. Ett rollspel. Ett videospel. Flipper. En dragkamp. Domino. Ett myntinkast. Ett brädspel. En joystick. Charader. Att fuska. Ett kort. Att spela. En regel Kurragömma En tärning Ett pussel Ett tålamodsspel Skoj Schack Korsord Ett spel Var ska vi träffas? Har du lust att gå på en fest med mig? Jag är ledsen, jag har ingen lust att gå ut idag. Jag är ledsen, jag har ingen tid ikväll. Har du lust att gå ut och dansa? Jag älskar att gå ut på restaurang. Vad ska vi göra ikväll? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut tillsammans ikväll? Ja, gärna. Det är en bra idé. Vi kan gå till en bar och sen till klubben. Jag bjuder på en runda. Vid tiotiden framför klubben. Okej? Okay. När ska vi träffas? Jag hämtar dig vid åtta tiden. Vad vill du dricka? Jag bjuder. Ses vi igen? Kan jag åka med? Har du roligt? Hon flörtar. Jag följer dig hem. Du får gärna sova över hos mig om du vill. En vattenflaska. Småfull. Ett stroboskop. Inträde. En dörrvakt. Dörrpolicy. Rökförbud. Utsåld. En scen. Öronproppar. En gästlista Att dansa En stämpel En konsert Att köa En plats Nykter Garderob En biljett En klubb Full En stamgäst en barstol. Koffeinfri. På fat. Snack. En jordnöt. Ett underlägg. Happy hour. Att slänga ut. Alkoholfri. En bar. Högljud. Ett kafé. Att skåla. Tack! Att servera. En runda. En bartender. Skål! Kyparen tog precis vår beställning. Vad är husets specialitet? Jag tar en glass till efterrätt. Kan vi få beställa, tack? Middagsmenyn för två personer kostar 20 euro. Har ni vegetarisk mat? Vill du ha ditt kött blodigt eller genomstekt? Hur mycket dricks ska jag ge? Jag bad om matsedeln för tio minuter sedan. Som tillbehör beställde jag en sallad. Har ni glömt min sallad? Det har jag inte beställt. Vad vill ni dricka? Smakade det gott? Ett bord för två, tack. Kan vi få lite mer bröd, tack? Notan, tack. Vad rekommenderar du? Önskas något mer? Tack, det var jättegott. Det fattas en gaffel. Service. Att rekommendera. Utsökt. Ett tillbehör. Husets specialitet. Snabbmat. En vegetarian. En servett. Dricks. En meny. En efterrätt. En förrätt. En servitris. Att äta ute. En kypare. Att beställa. En matsedel. En huvudrätt. Ett bord. En restaurang. En nota. Utförsäljning. Som stamkund får du 7 rabatt. Du kan byta varorna inom en vecka. I den här affären kan man lätt hitta billiga saker. Kan ni slå in det åt mig, tack? Det är specialerbjudande på alla dessa produkter. Det är ingen rabatt på dessa varor. Behöver du